Hej! Här kommer lite tips från oss på Leka. Sitter dina barn framför skärmar mycket har vi lite idéer på vad de kan göra istället. Det här är en pufferboll. Det är en populär leksak som passar alla åldrar från 2 år till 100. Det här är en Bloom-doll, en populär överraskningsleksak som vi har från 5 år. Det är en liten vattenkanna med som man fyller med vatten och vattnar på så växer upp en docka. För de lite äldre barnen har vi radiostyrda bilar och bland annat den här är väldigt populär som lätt förvandlas till en robot. Självklart har vi massor av förslag på andra saker även till er vuxna. Välkommen in till butiken.